Den här kavalkaden av uppmärksammade inslag ur Trafikmagasinet handlar förstås om bilar, men också mycket annat som vi tog upp i Trafikmagasinet. God kväll och välkomna till Trafikstudion här i Falun och konsumentprogrammet om trafik. Ser ni vad det här är för någonting? Ja, det är inget märkvärdigt alls egentligen. Det är en helt vanlig glasspinne. Men faktum är att den här glasspinnen kan fungera som ett riktigt bra biltillbehör. Det ska vi titta på nu. Jag fäster helt enkelt glasspinnen så här innanför vindrutan med hjälp av gummilisten. Och helt plötsligt så har jag fått en alldeles perfekt hållare för parkeringslapparna. De här parkeringslapparna brukar ju annars ha en förmåga att sprida sig lite överallt i bilen där de inte ska vara. Det här tipset fick vi av en kille i Närkeskil. Han heter Kent Biteus. Och som tack för hjälpen så skickar vi Trafikmagasinets första hjälpen kudde. Så var det K.I. Söderback i Glanshammar då. Ja, han har uppfunnit ett hjälpmedel som slår ut det tända ljuset på dagen. Det tycker han i alla fall själv. Tänd halvljus på dagen, det är bra. Ja, det tycker bland andra K.I. Söderback. Men man kan ju glömma att tända ljuset. Och då har Söderback en idé som slår ut tänt ljus på dagen. Det tycker han i alla fall själv. Och så här presenterar han sina som man kallar färgvarnare. Den självlysande färgen gör att de här syns bättre än tänt ljus på dagen och de är också enkla att montera, det säger uppfinnaren. Ja, vi ska väl betona att de här, vad vi nu ska kalla dem, inte finns ute i handeln än och det är väl tveksamt om de någonsin kommer dit. Och tänt ljus på dagen, det måste vi ha även i fortsättningen. Vilket bedömer du då som mest allvarligt? Att köra kanske 20 km för fort på en bra 90-väg eller köra mot rött ljus in i stan? Utan vidare att köra mot rött ljus in i stan. Men varför lägger man då inte mer resurser på den sidan? Det var en bra fråga. Är det så att det är besvärligt att övervaka vid trafikljus till exempel? Är det en svår bevisningsfråga? Ja, det är en av de svårare bevisningsfrågorna. För att man måste ha polismän som vittnar upp i tingsrätten så det går åt mycket folk för att leda fram till en fällande dom. Då är alltså andra hastighetsövervakningsmaterial är enklare att hantera. Det blir billigare för oss att hantera andra. Det är alltså enklare och billigare att sätta fast en fortkörare än en som kör mot rött ljus? Ja, ungefär så kan man säga det, ja. Tidigare har ett stenskott i vindrutan betytt att man måste byta hela rutan, men numera går det faktiskt att laga ett stenskott med praktiskt taget osynligt resultat. Skadan i rutan jämnas först till med det här lilla verktyget. Sen monterar man den här fixturen över skadan och tar bort eventuell luft som finns i själva skadestället. Den här lilla plastbehållaren innehåller en slags glasmassa och den massan den häller man ner i skadan och täcker upp hela hålet i vindrutan. Och sen är det bara att vänta på härdningen. Och när den är klar så är faktiskt det här stenskottet som borttrollat. Efter putsning av rutan så syns skalan inte alls. Och det här sättet att laga en vindruta är givetvis betydligt billigare för försäkringsbolagen än att byta hela rutan. Självrisken för att laga sånt här stenskott är som högst 100 kronor. Och så ett helt annat tips. Har ni skiftat till vinterhjul? Ja, en slagnyckel är ett bra hjälpmedel när hjulbultarna sitter hårt. Ofta är de ju fastdragna med tryckluft. Det är det allra senaste som vi hittat i handeln. Det är en eldriven mutterdragare. Den fungerar ungefär som den manuella slagnyckeln, fast den drivs med 12 volt från bilens batteri eller cigarettändaruttag. Funktionen bygger på ett svänghjul som dras upp i snabb rotation och därefter låser till axeln och hylsan. 4-5 slag räcker för det mesta för att få loss muttrar som är omöjliga att klara med bilens egna verktyg. Cirka 500 kostar mutterdragaren och kanske är det här årets julklapp, vem vet. Jag vet du förresten vad det här är för någonting, Christer?
Kan vi gissa på ett kreditkort för bilreparationer? Det skulle jag vilja ha. Ja, det var nästan rätt. Det här är något nytt som lanseras. Det är framtidens parkeringsmätare kallar man det för. Man har en sån här med sig i bilen. Den kostar 500 kronor. Det här kortet, det köper man sen. Det är ungefär som Televerkets telefonkort. Det här är ett nytt system som man nu ska pröva i Göteborg. Ja, man behöver inte vara orolig för att få parkeringsböter om man använder den här p-mätaren på rätt sätt. Självfallet gäller de ordinarie parkeringsbestämmelserna med tider och så vidare, men man slipper tänka på att ha en massa mynt på sig till automaterna. Det ska inte gå att fuska. Parkeringsvakterna kan kontrollera det hela genom att avläsa vissa koder på mätaren. Systemet finns redan i bland annat Amsterdam och ett antal franska städer. Och nu prövar alltså Göteborg. Hej och välkomna till årets första trafikmagasin. Hör du till dem som hållit fast för fortkörning och polisen mätte med så kallad polispilot, ja då kan du vara oskyldigt dömd. Utrustningen mäter nämligen fel i uppförsbackar och nedförsbackar och hur många som blivit oskyldigt dömda det vet man inte idag. Men från och med idag så införs i varje fall ett säkerhetsavdrag på 5%. Det betyder att en uppmätt hastighet minskas med 5% innan man rapporteras. Polisen misstänker att felvisningen kan bero på bilarnas däck, något som tillbakavisas av däcksexperter som vi har pratat med. Också helikoptrar med polispilot ska undersökas eftersom man inte heller kan utesluta att de visar fel. Vi följer förstås den här utredningen och återkommer till den i ett kommande trafikmagasin. Hej igen, välkomna till Trafikstudion här i Falun och 30 minuter trafikmagasin. Efter alla framgångar med nya Saab 900 så har Saab större modell 9000, ja, ska vi säga, kommit lite i skymundan. Saab har därför inför modellåret 95 toppat upp 9000-serien och presenterat en helt ny modell. Vad man har gjort är att man har tagit fronten från CS-modellen och parat ihop den med bakdelen av CD-serien. Därmed har man så att säga fått en sedanmodell av CS och den kostar 282 000. Det låter mycket men det är faktiskt ganska konkurrenskraftigt pris, särskilt när man får en väldigt omfattande standardutrustning. Och sen förstås också V6-motorn. Det är i princip samma maskin som i Opel Omega V6 på 210 hästkrafter. Och det här är en kraftig maskin, 230 i toppfart, 0-100 på 8 sekunder. Här är det också rätt bra här inne. Ja, det vet jag. Det är ju trevligt där. Det är att hitta bromsen också. Ja, vi stal BMW-showen fast med en helt annan bil. Mm, just det, den nya 5-serien och det här tycker jag är en vacker bil. Man känner igen familjestilen hos BMW men karosslinjerna är helt nya. Nya är också motorer, 6er på 2,3-2,8 liter och dessutom ett Sindic-system för en snabbare uppvärmning som ger renare avgaser. Det här ska vi återkomma till lite längre fram. Och tittar vi in i bilen så ska vi också notera att ergonomer, det är sådana som ser till att vi ska sitta bra, har jobbat med bilen redan från ritningsbordet och det har gett ovanligt fina säten både fram och bak. Man sitter lika skönt som hemma i länstolen och sen massor av lullull förstås, men det kostar också pengar. En bit över 300 000 för de billigaste modellerna när den kommer till Sverige. Tomorrow Never Dies heter den nya Bond-filmen med premiär i jul. Och vad kör Bond då? Jo, BMWs nya 7-serie Vrål Åk. Your new BMW 750. All the usual refinements. Den BMW:n kostar som begagnad. Ja. Nu ska vi tanka på ett sätt som ni aldrig har sett någon tanka förut, nämligen automatiskt. Ja, världens första tankautomat finns nu i Mörby centrum utanför Stockholm. Tanka är enkelt. Man sitter kvar i bilen, matar in kortet som vanligt, sen letar maskinen själv rätt på tankluckan med hjälp av en sensor som måste monteras på bilen.
Med en sugpropp öppnas tankluckan och autofilen dockar med det speciella tanklocket som krävs för att det hela ska avlöpa väl. Autofill är en svensk uppfinning och tillverkas i Flen. Spännande värre är det i alla fall att tanka första gången. Tillverkarna lovar mindre bensinspill och renare luft med autofillroboten som OK själva passande valt att döpa till James. Gissningsvis får vi se fler tankautomater runt om i Sverige inom snar framtid. Audi ska skapa en sportig image med TT-kupé. Trendiga former och en prislapp under 300 000 ska locka yngre kunder till märket. Äntligen säger många om Saabs kombiversion av 9-5, en modell som är eftertraktad inte minst här hemma i Sverige. Glöm Escort, den försvinner snart och ersätts av Focus. Focus är inte bara djärv design, formgivningen har också gett ovanligt generösa innerutrymmen. Snitsig formgivning, ja det gäller i högsta grad Peugeot 206 som kan sägas vara den största bilnyheten från Frankrike den här hösten. Svulstig och stor har ersatts av slank och slimmad. Kritiken har tvingat Mercedes att ta fram en mer tidsenlig version av S-klassen. Ett nummer mindre än Polo. Ja, så kan man väl presentera Lupo från Volkswagen. Bara 3,5 meter lång och med en extremt bensinsnål motor. Här är också rätt bra här inne. Ja, det gör vi. Det är ju trevligt där. Det är att hitta bromsen också. Ja, det här känner vi igen som ett tändstift och så har det varit faktiskt i mer än 100 år. Tändstiftet har alltså sett till att vi har fått en gnista i förbränningsrummet som kan använda bränsle luftblandningen. Den svenska Saab har kommit på ett helt nytt system. Där tändstiftet sitter, där har Saab satt en enda elektrod. Den andra elektroden är en pigg som sitter på kolven. Och mellan de här båda elektroderna så hoppar tändgnistan. Fördelen med det här systemet är att man kan ha en mycket hög tändspänning, cirka 50 000 volt, som under alla förhållanden ger en väldigt fin förbränning. Och fin förbränning betyder både bra effekt och låga avgasutsläpp. Dessutom slipper man byta tändstift. Så i framtiden så kan vi alltså helt enkelt kasta det här. Det behövs inte längre. En bil för unga människor i alla åldrar. Ja, så vill BMW marknadsföra nya 3-serien. En modell som förväntas bli märkets storsäljare i Sverige. En ganska liten bil med en stor prislapp. Kan det vara intressant? Ja, många svarar nog nej på den frågan. Men den som verkligen vill ha en välbyggd och kultiverad kompakt bil med fin balans, exakt styrning och ett spänstigt chassi får nog ändå svårt att hitta en mer trivsam bil än den här. En femma i betyget är mycket bra, två är rekord och placerar BMW 318 på 20 rattar, ett betyg som slår till och med Volkswagen Golf med en ratt och familjesportbilen Alfa 156 med tre rattar. Jag har hållit på med amerikanare sen, ja, sen jag fick körkort då. Att det varit just Golf, det var tack vare att en släkting till mig hade en Golfmack när jag bodde i Finland då. Och när jag var mellan 6 och 8 år så var jag där i stort sett dagligen och hjälpte till att putsa rutor och tanka och sådär då. Pengarna det får man aldrig med sig när de gräver ner den, men här kan man ju, man måste liksom göra något roligt i livet i alla fall. Men man lever ju bara en gång så att det är bara att köra på. Hur har du tänkt att den här platsen ska utnyttjas nu då? Ja, det blir, vi ska försöka fixa några bilträffar och mopedträffar och motorcykelträffar. Och sen får ju folk komma hit genom att jag bor ju här också så att det är öppet alltid när jag är hemma.